Hej, jag ska göra den här kuben så här, i munnen. Fast nu måste jag krascha lite. Här så att ni ser. Lite kubbar. Okej, så räcker väl typ. Kraschad. Ja, måste kolla lite på den först så ni ser att jag inte fuskar. Okej. Okej. Ja, kolla. Helt färdig, kolla.